Häcken besegrade Falkenberg med dessa siffror. Alexander Farnerud var det som gjorde det där målet. Det glädje för Peter Gerhardsson. Och sen så var det dags för Rasmus Schiller att sätta sitt första mål sen sommaren 2014 i Helsingfors-tröjan den gången. Han är på den där Lundin också. Och sen var det Alexander Farnerud igen med den här passningen. Inlägget lysande och så dyker han upp där borta. Nasir Mohamed, och det var 3-0 för BK Häcken. Och sen så är han ju osjälvisk här, Mohamed, han spelar fram. John Ovoeri till hans första mål i matchen. Som betyder 4-0 för Häcken i slutet på den första halvleken. 44 minuten till och med. Och fyrorna är gångbara den här kvällen. Tidig kväll som det numera börjar bli. Här kommer 5-0-målet på det här sättet. Och det är klart att det är ett svagt försvarsspel. Från Falkenberg den här gången. Ännu värre blir det på nästa när Lundin inte riktigt är med. Så där när Lundin inte kan hålla den målen. Martin Eriksson med den läckra klacken. Ja, det blir ett stort tapp för när Martin Eriksson lämnar fotbollen på elitnivå och framförallt och synnerhet Häcken. Gerhardsson berömde Eriksson och Farnerud väldigt mycket. Och så sätter han dit den på det här sättet. Hans fjärde mål i matchen, John Ovoeri. Och det innebär att han är uppe på 17 mål och avslutade målskyttet här på Bravida Arena på det där vackra sättet. Otagbart för Alexander Lundin.